Hallå allesammans. Och välkomna tillbaka till Trekket med gänget. Ja. Hello. Hej då. Perfekt. Hello. Jag sa hello. Ja, hello. Du sa hej då. Jag ska nu på sandjakt, alla människor som undrar. I wasn't. Nej. I'm so sorry, but you are alone. Förlåt då. Alltså jag är så trög ibland, för jag kom på att jag kunde bara liksom bygga mig upp och hämta det själv, men jag är trög. Guess so. Okay. Ska man börja med solcellerna? Du är så high-tech, Alfred. Ja, jag liksom håller på en electric furnace och menstruator redan, så... Jaha, jag är fortfarande på typ stenålderslivet. Ja, kul, fint. Jag är också på stenålderslivet, alltså. Om man hugger sand med spadar. Det är inte så stenåldrig sen då. Ja, men... Jag är, jag är här nere och hugger malm med pickaxe liksom. Inte malm, men sten. Nu håller jag på att dö här. Nej, det kan ju också vara en fördel. Matbrist, men man dog inte allt liv som vi sa. Så det kan ju bara låta bli det var liksom. Jag kom på att jag vet inte riktigt vad den här möts. Jag planerar inte det här så bra sen. Ja. Okay. Jag borde skaffa en armor. Det är lite läskigt. Det här blir rätt snyggt tycker jag ändå. Vad sa du? Det är lite läskigt när man dör och dör liv så här av hunger så här, och sen tänker man att det är lugnt. Det kommer inte hända något liksom. Nothing så dör man och dör liksom. Mm. Ful den här blev. Shit vad jag skäms. Vad blev fult? Vad gjorde du? Min lilla gruvnedgång. Aha. Ja, men det är okej. Okay. Du ska använda din pilbåge här, Filip. Okej. Okay. Skjuta ner Alfred. Ja, men det är en bra användning. Åh, vad är det här? Va? Nej, det var inte rätt. Jag tror det var min. Vad var det inte? Den här var snyggare, så det gör ingenting. Så jag kan få den att gå in lite fint här. Man, när man har 5 hjärtan kvar, när man har dött av mat då, eller alltså matbrist, då dör man inte mer. Nej. Ja, jag kan få den här att gå ner lite bara här, men det som de brukar göra, de går igenom bandet lite, bara fort en pyttelite på andra sidan, ja. Och sen så stannar den. Typ så. Mitt inventory är så fullt nu så man nästan kan, man kan inte ens få plats ett löv i den, och man ändå, om man vill, ha ett löv i den, om du förstår vad jag menar. I think I do understand what you mean. Va? Du är den första? Du är den första som någonsin förstår vad jag menar. Jag har, jo just det. Nu har jag massa ben och kan jag ju bena upp min lilla farm här lite. Se vart du är. Oj, mina blommor nu som jag planterade för ett tag sedan som inte visste vad de var. De har växt upp nu. Okej, okay, det låter mysigt, men... Jag tror du får string ett tag. Ja, jag fick string. Ja. Aha, string var inte hops då. Vad man får hops av nu då? Jag vet inte. Jag fick string i alla fall. Han, du vet inte ens vad hops är, så... Nu ska jag en helt egen fan bara för de här små grejerna. Ja, jag hittar precis en mineshaft där. Grattis! Ja, man kan bara plantera dem i blöts jord. Typ. Ja, det kan man. Bara. Och ni som undrar, som sagt, kommer jag fylla igen de fula stenarna med finare sten sen. Nej, men det här blir ändå rätt snyggt tycker jag. Kanske inte det snyggaste, men snyggt. Snygga den mitt i alla fall, det vet du. Vänta, nu är det ju fick jag lyssna en waypoint från början. Jag är ju dum. Ja. Om vi gör så här. Här vill jag att den ska mötas. Så sitter vi även här. Waypoint där. Åh, oh, yeah. Två kister. Kom här nu då, diamanter. Åh, oh, creeper! Oh. Smygare! Kräpare, säger han faktiskt! Det är en kräpare! Kräpare? Nej, nej. Dö inte, dö inte! Jag kommer dö, jag kommer dö! Nej, du kommer inte alls dö! Fall damage! Inte? Ja, jag tror att ni är en dungeon med zombies. Åh, jag har ett halvt hjärta kvar. You're the luckiest bastard alive. Nu ska jag börja tömma mitt ställe här. På vatten. Halvt hjärta.
Det är nice. Alltså jag tycker det är så kul för ni dör hela tiden. Och jag har verkligen ett bevis på att jag aldrig dött. Kolla min level, jag är level 22 här. Och han droppar en iron igen. Level 3, jag har inte ens börjat möta någon monster än. För jag är ju passiv och strategisk kille. Ja. Jag har liksom en creeper sprängde upp golvet till en dungeon som var ovanför mig. Så att det bara kommer ner. Aha. Såna här lustiga saker just nu. Så vi sitter om. Sånt här dörrtal som... Filip är för cool för sånt där. Ah! Nej! Sprängs inte! Sprängs inte! Sprängs så äter jag upp dig! Va? Har någon trä jag kan få? Vem då? Jag har lite, fast jag har inte jättemycket så jag hade helst inte velat ta jättemycket i så fall. Åh, nu. Hur blir det lagget? Hur blir det lagget? Ja, din mic blev lite laggig. Inte, jag har inte. Vad sa du? Din mic blev lite laggig faktiskt. Ja, men Alfred. Ja. Ja, jag är inte riktigt. Okej. Okay. Det är typ allting fastnar, men jag tror det går bra nu. Okej, okay, bra. Man kan göra grejer utav allting ju. Alltså typ, hur i compare nu? Hur bra är Sapphire mot typ till exempel järn? Alltså du kan inte göra så mycket med Sapphire, så järn är egentligen bättre tycker jag. Men alltså, jag menar alltså typ yxor och sånt där. Ja, de kan hugga samma saker. Precis som att alltså gems, de hugger snabbare fast de har en lägre. Ja, de är lite som guld typ. Ja, lite, fast de är ändå bra liksom. Ja. Ja, jag använder sten det här. Ja, men det här blir ändå riktigt snyggt tycker jag. Du är snygg. Ja, jag vet. Jag vet. Jag vet. Ingen ödmjukhet här alltså. No. No mercy. Det är som jag håller på att tjata om att det här blir bra, men det blir faktiskt ganska bra alltså. Jag ska gå och kolla på ditt hus sen faktiskt. Eller din. Okej, okay, ja det är inte ditt hus nu, det är bara en massa sammankopplade grossus igen. Ja, men ditt hus. Ja, mitt hus. Our house in the middle of the street. Our house. Nej, men det är bra. Så det här skulle nästan bli att den fortsätter på andra sidan här. Det är klart det ska. Nej, creepy. Fan. Alltså, snälla. Och här ska jag göra en bro sen. Åh, det här blir så bra. Det är bara framtidsdrömmar. Ja, verkligen. Men alltså, det här blir verkligen... Nice. Det är faktiskt ganska nice, ja. Nu ska jag ta och smälta sten. Jag hör inte varför så. Kan man ens? Nej, vad är det? Så jag ser igen. Han sa nog inget då. Ja. Nej, jag vet inte. Nej, det var bara så låg så jag hörde inget. Ja. Nej, det är vanligt. Mm. Kan inte du berätta din historia om du har fått din mic höger? Oh my god, it's so bright! Oh my god. Hur jag har fått den här igen? Hur du har fått din mic-volym blev ganska mycket högre. Jo, det var en... Historia en gång. Ja. Den 19 april. det här året faktiskt. Klockan cirka 20:09. Så jag kom upp med en smartare idé att tejpa fast micken på bröstet med silvertejp. alltså du borde nästan ta ett kort och lägga i videon så man kan se den. Inte borde, du måste. Nej, jag får göra det. Kan inte du bara skicka den bilden till oss, kan vi också ha den i våra. Kan, bara... kan inte jag få ha den typ när man måste dölja IP:n eller något, kan man bara ta upp. Ja, just det. Bild på affen med sin mick fast. Det var så kul. Alltså jag har haft en katt tidigare, men att ha Alfred är så mycket coolare. Att ha en Alfred. Har du haft en katt? Ja, du vet, när man IP:n råkar synas så sa man att det var en katt. Så du menar att du hade haft en katt? Nej, men jag skickar inte det till dig förut, sorry. Det är bra. Jag kan inte ha bättre om du vill. Aha. Nu ska jag smälta sten, men ja, vad tycker jag om min bas, Hampus? Nej, vad är alla? Jag är här, men ja. Lite jämnt. Vad sa du, Alfred? Långt ner och mina. Uh-huh. Så jag är alltså ensam här på ytan? Jag är på ytan, va? Snygga blommor du har, Alfred. Tack så mycket. Jag checkar in ditt hus. Nu sover vi igen, hörni. Ja, Alfred är i marken, så. Ja, nej, det går inte. Nej, det är okay. Men du har inte din säng, Alfred? Nej. Ah, okej.
Alltså, för du har ju... Ja, för du har faktiskt den mest high-tech, liksom, grejs av alla just nu. Ja. Men hela mitt hus består seriöst av en kvadrat av kistor, furnaces och en säng. Alltså, jag skojar inte ens. Jag kommer upp och kollar det. Så sen... Jag såg det. En fem gånger... Kolla här. Kom igen, vänta. Måste bara fylla igen min sån här... Jag kanske kan få en... Kanske kan få en skiva, tänkte jag säga, men det fick jag inte. Ja, synd. Men Alf, vad jag säger, Hampus, kom och kolla då. Ja, vänta. Måste bara täppa igen det här. Kommer den smygarna nu och spränger upp här, då blir jag inte glad. Måste bara hitta det. Ja, ah, där. Nej, precis här. Tycker du? Ta-da! Jag förstår inte det roliga. Jättesnyggt. Vad fin. Ja, det här är en dwarfs hus. Super fancy. Nu tänker jag ta det som lilla som har smält. Så. Du skulle kunna hjälpa mig med en grej. Aha. Uh-huh. Kom, här, ta den här. Vänta. nu. Ta den här. Så följer du efter mig. I don't like how this is turning out. What am I supposed to do? Oh shit. Get out for the fun. Oh my god. Det är bättre om du gör igången innan du gör så att... Va? Nej. Vänta, är den klar eller? Ja, alltså jag skulle bara ta bort vattnet. Ha. Snabbare om man är två, du vet. Det är som en lastbils... Jaha. Det var inget. Så, ett krasch. Glassbilen kraschar på ditt hus. Va? Ja, men det lät lite som om någonting blev fel för förlaget bara liksom. Så man... Det kallas att stänga, tror jag. Så, nu är allting tömt på vatten här. Mm, jag tänker fylla det här med randoma torches som jag sen kommer ta bort. För att riktiga män har inte torches utan de har eldar. Sant. Det är faktiskt sant. Vilken disaster det ska jag ha egentligen. Vad sa du? Det är fan glassbilen liksom. Utanför mitt hus är det bara gått ut och tagit det. Det hörde jag faktiskt när min pappa var mindre. Så kraschade den lite lika utanför. Uh-huh. Så de fick jag till skrass faktiskt. Det är asnice. Det, också, ja. Det blir en cool effekt i min gång. Ja, fortsätt. Ja, det var ändå förstört så de fick ju äta upp det. Ja, det är nice. Det är inte själv en hel glassbil full med glass. Va? Ja, vad du vill. Vad ska det vara? Filip, tog du min spade? Ja. Okej, du kan behålla den. Tack. Vad gör ni? Jag märkte inte så jag, men jo, jag vet inte. Du fick en spade till mig, kommer du ihåg det? I remember. I recall. Ja. Det gäller att använda fancy words. And have a funny British accent. Funny British accent. Yes. Funny British accent. Ja. Små smy, vad fan håller du på med? Ja, vad fasken? Ja. Han står där liksom på en pytteliten plattform uppe i högst upp i ravinen och bara står där bara. Vem? Creep is gonna creep. Jaha, creep, ja. Men kan du dö din satans farelse? Du kan inte ta upp den som ligger här. Okej, nu gick det. Var det inte den här där uppe också? Jo, jag skulle säga så här. Det är en lite cool effekt nere i min lilla nedgång till min grotta här. För det blir som vatten som rinner från taket. Yeah. Så det är ganska coolt. Så coolt. Jag vet inte, jag vill ändå ha lite dirt. Det här blir liksom för mycket dirt. Självklart. Men så kommer du satans grav. Vad fan? Vad har man med sig? Eller alltså... Okej, berätta för mig nu. Vad måste jag ha för att få el till en Mass Raider? En generator. Ja, en generator. Med det. Självklart, det kunde jag väl. På själv. Då behöver man ett rechargeable battery. Ja. Jag vet inte om det står om man gör det, men... eller du kan bipa den, då står det ju. Ja. Just det. Okej. Nu ska jag göra en järnfurnace. Mm. Det låter väl som en bra idé. Tycker jag. Fast du kan göra på ett annat sätt också, så du behöver inte ta den. Jag har bara järn ju. Men jag har inget järn alls, så det är därför jag gör en grotta.
Ja, men alltså, det finns två sätt man kan göra en generate på. Den ena är att använda mer iron än man behöver. Jag tror du använder det just nu faktiskt. Eller va? Ja, alltså man kan göra en generate av en vanlig furnace. Okay, så jag ska kolla det. Det är lite billigare på järn. Nu tror jag att det mesta är fin fixat. Ja, alltså antingen med en iron furnace och tre refined iron eller en machine block och en vanlig furnace. Mm. Det är ju lite, då sparar man lite på ironen. Ja, men jag har ingen iron i alla fall, så jag måste ändå gå ner. Okej. Okay. Jag har nog lite, alltså som jag inte grillat än. Grillar du iron? Jag grillar ju iron. Jag har asmycket järnmalm som jag inte grillat. Ja, jag smält ju metaller i min ugn. Samma som jag lagar mat. Självklart. Det är healthy. Healthy stuff. Oh my god. Ja, lol. Den logiken alltså. Nej, men nej, fixar jag inte allt? Vad dum jag är. Jag är ju nästan invalid här. Fixar allt förutom taket, för jag är blind. Och det där ska jag egentligen vara i. Nu får du vara i vanligt. Jag inser nu att jag egentligen måste gå upp. Nej. Att jag inte kommer kunna komma upp. Jag vill ha hjälp på något sätt. Ja, vad är det? Vad har det viktigast? Komma upp? Eller? Tungsten. Tungsten är viktigast. Tungsten är viktigast. Nu ska vi se. Så. Det blir jättesnyggt. Vänta. Tycktes ut som när var det här. Det är liksom så hela tiden. Vad är viktigast? Komma upp eller hämta ores till speakaxen till slut? Hämta mer ores. Det visar jag kan ju. Jag har ju trä ifrån... Det är så kan ju vara en ny pickaxe egentligen. I guess. Det är från Mineshaft. Mm. Det är väl lite smart om man använder det sättet. Kyckling är så jävla gott. Är det en nyck du har hört? Oj, jäklar! Ah! Skelett i mitt hus! Skelett i mitt hus! Varför är du i mitt hus? Skelett i mitt hus! This is the song, this is the song. Everybody knows the word, so you say the more. This is the song, this is the song. Har ni inte hört den? Nej. Vet ni vem Weezy Wader är? Vad sa du? Nej. Weezy Wader. Nej. Det är en youtuber, en engelsk. Han är cool. Jaha. Och han gjorde den låten. Det säger mig mycket. Nej, men han är faktiskt väldigt cool. Okay. Han är typ som en vloggare, men ändå inte vloggare. Jag vet inte hur jag ska säga, han är bra, men han är bara bra ibland. Så jag menar. Ja. Nej. Nu ska vi göra mig ett bättre vi här. Tar du ett bättre liv eller batteri? Ja, ett bättre liv och ett batteri. Nu ska jag göra ett bättre liv. Jag gör dem samtidigt, förstår du. Batteriet är mitt liv. Mm. Så jag vet inte riktigt vad jag ska göra den här gången, för jag ändå har den så att den går ner, men ändå inte går ner, för jag är förvirrad och beslutsångest. Självklart. Ja, vem har inte liksom... Ja, min picker kommer att vara sönder. Alltså. I'm sorry, Alfred, but you will die down there. Har de här skeletten som creepar runt mitt hus? Alltså. Nu har jag stött pilarna. Jättebra. Jag la dem i kistan. Det var en fördel. Hur kan man döda ett skelett och inte droppa någonting? Ja, det är typ som att döda en zombie och sen försvinner han bara att man får någonting, eller? Ja, typ samma typ sak nästan. Jag hade massa pilar. Fan, jag inte dem för. Alltså, jag tycker synd någon som kollar på den här videon, för de kommer inte se vad jag gör. Det är kolsvart. Jag får typ öka brightnessen eller något seriöst. Snälla, dör inte oss nu. Typ. Oh. Jag har inte en aning om vart jag dog. Har du inte death point på? Nej. Varför har du inte det? Du dör ju. Nej, därför är det så fint. Men jag fuskar, jag tar kort på koordinaterna. Nej. Aha. Nej. Jo. Man kan ju inte bara ta sönder Macerator. Nej, jag har inte lärt det. Nej, sorry. Man måste ha en wrench för att kunna göra det. Nu måste jag göra om allting! Sorry. Alla mina koppar, allt koppar! Bara försvann. Ja, vi kanske borde ha sagt det lite tidigare. Fuck.
Ja, du måste falla en branch när du ska ta bort grejer. Okej. Okay. Annars får du bara ett machine block. Och den gör man utav refined iron. Ja. Ja. Nej, det gör man inte. Jag kom på att jag hade mastering på ett väldigt dåligt ställe. Om jag skulle ha massa kablar som låg stilen, och så skulle jag ta bort den. Och så tänkte jag, det gör väl inget om man tar bort den med iron pickaxe. Liksom iron mot iron liksom. Funkar ju prima. Okej. Okay. Yes. Då måste jag ha koppar. Ja. Nu är den här gången, de konstgjorda gångerna är i princip klara nu. Så att nu ska jag bara göra en bro här. Men jag vet inte om vi ska kanske avsluta den här Mr. Del. Tycker jag med. Så att jag tycker att Hampus ska få ta avsked. Jag gjorde det sista. Gör det fort bara. Tycker jag att Alfa ska ta sitt avsked? Ja, fort bara för jag måste tända några grejer. Då tar jag och säger avslutet. Tack så mycket. Okay. Så att jag säger tack så mycket för att kollade. Om ni tyckte om den här delen så glöm inte att lämna en gilling. Glöm inte att kommentera vad ni tycker. Och glöm inte att mörda creepers, för de är ju jobbiga varelser. Hej då. Hej då.